Är Johan här?
Skyllande alltså. Vi sa nog fel tid, ja. Vi sa 10 tror jag. Kommer ni igen? Tack. Skitsamma, vi kör domestic sabo i körning. Vi kör lite gamla och sen kör vi ny och kör vi en gammal. Så nu kör vi alltså en ny låt. Så
Så Nikolas ska berätta en anekdot. Olympic.
Thank you.
Tack så mycket. I'm too late, I'm so far, I'm fighting my job.
Yeah!
hemskt mycket. Jag kommer sista låten, den heter Airhead. Tack så hemskt mycket. Skitkul. Det här var mig. Jag får om att skriva tänk på alla mig. Lärmande spelare. Jump in the shower, it's my step, we'll visit that tower.
fjärde låt. Lite minst för folk här, det kan I'm gonna love you, I'm gonna do.
mycket. Tack så mycket. Vi ska sammanhålla. Tack.